Jag fick ett samtal från Prips. Det är väldigt sällan man får samtal från Prips, men det fick jag en gång i tiden. Och så säger de så här: hej, det är Prips. Ja, hej, jag heter Stefan. Och så sa de så här: du, vi håller på med en reklamkampanj för en viss ölsort, Prips alltså, det har vi redan sagt så många gånger, som Ledin hade gjort, Uno Svenningsson, Tommy Nilsson, och lite sån här låtar man hade sett. Och så frågade de mig om jag hade lust att göra nästa då. Och då sitter jag i mitt kök och vet jag pratar telefon, och så säger jag: nej, det har jag ingen lust med. Nej, säger de, och så lägger vi på. Och då uppstår det en märklig konflikt inuti mig. Att dels var det bra betalt, det ska jag få en jäkla massa öl för att göra detta. Men nu hade jag sagt nej. Men så tänkte jag så här: om jag hade sagt ja, undrar hur den låten hade blivit då. Och då så skrev jag den låten, och det gick jättefort. 20 minuter, och jag fick med ordet blå 2 gånger i låten, tror jag till och med. Och så ringer jag upp dem och säger det, att låten är klar. Och så säger de: men du sa att du inte ville vara med. Nej, jag har aldrig sagt, jag har bara talfel, sa jag då. Så.